Skoda Karoq, en höjd kombi från Skoda. Ambitionen är att vara en lillebror till lyckade Skoda Kodiaq och även avtagare till lyckade Skoda Yeti. Det handlar om en praktisk bil, en rymlig bil, en bil med en lådform men ändå något mer civiliserad än vad Skoda Yeti var. Det handlar om en bil med rimligt bra terrängegenskaper för att vara en så här civiliserad bil. Här finns instrumentering som visar lutning och ja, vad man kan behöva i terrängen. Den tar sig fram alldeles utmärkt på både ojämnt underlag, grus, snö. Det är en bra vinterbil. Det är en praktisk, robust bil med lite typiska Skoda-finesser som iskrapan i bak. Vid tanklocket och den batteridrivna ficklampan i bagageutrymmet. En smart bil, en klurig bil, simply clever.